Vill du också ha ett smartare hem? Ett hem där alla enheter pratar med varandra, oavsett om det handlar om belysning, säkerhet eller uppvärmning. Med Wiser från Schneider Electric styr du allt från en app. Där kan du skapa automatiseringar baserat på både tid, rörelse, väder och vind. Och det behöver inte ens synas. Wiser integreras i dina befintliga lampknappar. Lär dig mer om Wiser från Schneider Electric via länken i beskrivningen. Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse här. Och jag sitter utanför Malmö i området Stora Bernstorp. Där Refill laddplats, eller snarare laddområde, har öppnat och blivit uppmärksammade här på sistone. Och Trixie Milton, platschef, när öppnar ni upp här? 14 oktober öppnar vi. Och så stort det är, hur många laddare har ni? I dagsläget har vi 22 stycken då, snabbladdare. Men vi har även förberett till att kunna utveckla till ytterligare 18 stycken i framtiden om det behövs. Så totalt 40 stycken ska vi kunna ha om några år. Det är lite annorlunda. Vad är det som gjort att ni har så många? Tänket har ju varit en hållbar framtid. Vi byter ut lastbilarna själv på åkeriet, Falkenklevs Logistik, som Refill är ett dotterbolag till. Då hade det inte gynnat oss att sätta upp 8 stolpar, utan då hade vi fått bygga ut tag igen. Hur har gensvaret varit från allmänheten? Det har varit ett bra respons, framförallt då tillgängligheten. Att här är många laddstolpar och utrymme till att man inte då behöver stå i kö. Och sen tillgängligheten överlag med placeringen av laddparken. Stora Bernstorp är ju ett bra område och här är butiker och så i närheten som man kan gå och handla under tiden eller sitta här inne och ta en kaffe eller käka något. Ja, vi sitter ju inne i Refill-butiken mest för att det regnar just nu utanför. Och det är ju lite trevligare än att sitta i bil, vänta för att laddningen ska bli klar och så regnet haglar ner. Men här går det alltså att gå in och ta en kaffe, och det finns även andra saker vi kan göra här inne. Det är en lunchrestaurang, Food by KMM, som har öppet måndag till fredagar mellan 11 och 2. Och sen så har vi då en obemannad butik som också är öppen 24 timmar om dygnet, där man legitimerar sig med BankID för att komma in. Så man kan då som sagt ta en kaffe eller köpa en dricka eller något att tugga på. Toalett har ni också? Och en toalett, ja, och där finns även skötbord till de minsta. Vi har även lite sysselsättning för barnen. Man kan provköra Refill-lastbilen här bakom mig och lite målarböcker och så. Är det inspiration som ni har fått från någon annanstans, eller har ni liksom suttit här och tänkt hur ska vi kunna få ihop den optimala laddplatsen? Det är väl lite för att få ihop den optimala laddplatsen och framförallt göra det bekvämt, att man ska slippa sitta i bilen och du ska kunna komma och ladda med familjen och fördriva tiden, eller om du behöver köra in och ladda på lunchen, ha ett lunchmöte, sitta ner. Allt för att effektivisera och göra det bättre så att säga. Rent tekniskt, vad är det vi kollar på för effekt här på laddarna? I dagsläget ligger de på 275, vi kan gå upp till 320 kilowatt. Vi har en nätanslutning på 2 megawatt, vilket innebär 2000 kilowatt. Så skulle alla stolparna vara fulla så är det ju i snitt 90 per bil det dras. Men sen har vi ett eget batterilager på plats som ytterligare vi kan smälla på och boosta effekten med 2000 kilowatt. Så säg att här skulle vara fullt och alla 22 stolparna upptagna och vi smäller på med batterilagret och 2 megawatt till, så kan vi ju höja effekten till 180 i alla fall per bil. Andra som inte bygger ut så mycket eller till och med inte bygger ut alls hänvisar till att det går inte att få en effekt i nätet. Men det har ni lyckats med här. Det gäller ju att ha lite turen på sin sida kanske. Och framförallt idag är det ju problemet att det tar så väldigt lång tid. Både handläggningstiden och sen när du ska få nätanslutningen. Det gick väldigt fort för vår del. Ni har expansionsplaner, inte bara här då om det behövs, utan även på andra orter. Yes, framtiden vill vi ju ha ett helt Refill-nätverk, och nästa projekt är Perstorp där vi ska sätta igång och bygga. I Perstorp har vi planerat en solcellspark som kommer att producera 1,5 miljon kilowattimmar, och med den så är ju hela vår cirkel sluten med laddpark, solceller och ellastbilar. Och sen har vi 2 andra orter som vi fortfarande håller lite för oss själva. Men planen är att utöka, framförallt behövs det ju för den tunga transporten och att folk ska våga och satsa på elektrifierade fordon. För många är ju den största oron att starta igång laddarna. Hur gör man? Behöver ladda upp appar och så vidare. Vad gäller det här? Hur startas dessa laddare? Vi är ju helt appfria. Vi har ett betalningssystem som är Verity, där
Du kopplar in laddaren och går till antingen 2 av våra betalstationer där du betalar med kort, Swish eller Apple Pay. Eller så har vi en QR-kod på stolpen som du då skannar och så betalar du också via kort eller Swish. Och så stoppar du in kabeln och sen sätter det igång. Går det att använda sig något av de här större laddnätverken eller kommer du kunna göra det i framtiden? Vi är inte där än, men vi har börjat diskutera det och titta på det. Så att det är absolut inte omöjligt för framåt. Ni har valt Kempower som så många andra. Varför är det så populärt nu för tiden? Det är ett väldigt bra och stabilt. De har bra hårdvaror, mjukvaror och ett flexibelt system. Och väldigt bra service liksom om någonting händer och så också. Att man kan bara få hjälpen direkt. Och vi har ju en kundsupport då som är öppet dygnet runt där kunderna kan ringa in om det skulle vara något strul också. Men det har flyttat på helt OK. Och med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det var intressant. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Och följ också nya Elbilsveckan. Sveriges nya elbilspodd med mig och Kristoffer Gullin från Guiden om elbil. Vi hörs och vi syns. Hej!